Hej och välkomna till Inet. Det är jag som är Johan och idag så har vi en galen kameraman med oss, nämligen Daniel som leker runt lite med kameran. Han tycker det är väldigt spännande att äntligen få stå här bakom, inte bara sitta i dubbelklicksoffan. Och det jag och Daniel ska hitta på idag är att vi ska unboxa OnePlus Nord 2. Mitt i sommaren, ja, när vi publicerar den här så är både jag och Daniel på semester och precis innan vi skulle gå på semester så landade vårt sample av deras nya mellanklassmobil i brevlådan. Så vi fick helt enkelt dra ihop en snabb video och köra en unboxing och det är det vi ska göra nu. Så ja, ni som känner till Nord sen tidigare så är det deras återtåg till mellanklassen eller flaggskeppsdödarsegmentet som det kallas. Alltså prisvärda men väldigt kraftfulla mellanklassmobiler som utmanar de riktiga flaggskeppen sett till prestanda. Och nu då så är det en uppföljare till föregångaren som blev oerhört populär. Och vad vi har läst oss till hittills så kommer den här nog också ha skäl att bli väldigt populär. Så öppnar upp här så har vi då den nya, väldigt lik i storlek känns det som. Till att börja med, ta och kasta bort den här plasten. Ja, man känner igen OnePlus-designen. Lite mer OnePlus 9 här sett till kamerahuset. Och det är också samma sensor som de använder i OnePlus 9-serien. Alltså Sony MX776 tror jag den heter. Är det något sånt där? Jag har skrivit upp det. IMX766, sorry. 50 megapixel som nu har optisk bildstabilisering, vilket föregångaren inte hade, den första Norden. Så det är en markant mycket bättre sensor i den här som också är väldigt mycket bättre, en större sensor som är väldigt mycket bättre för dåliga ljusförhållanden. Så overall en väldigt mycket bättre kamera. De har behållit här att vi ser att det är en vidvinkelkamera här under också, även den 8 megapixel som sist gång. Däremot så har vi bara en extra sensor så de har tagit bort makrosensorn men också djupsensorn och ersatt den med en black and white sensor för att använda för ljus istället. Och så har vi då blixt/lampa. Så det är en ny kamerauppsättning med markanta förbättringar som då bättre ska efterlikna OnePlus 9-serien, deras flaggskeppsserie, sett till bildkvalitet. Det är dock inte Hasselblads samarbete i just den här, men det finns då samma sensor som de använder i de mobilerna. Men i övrigt, samma typ av upplägg på hela telefonen vad det verkar. Den är 6,43 tum den här gången så är väl 0,1 tum skillnaden från förra gången. Så väldigt, väldigt lik. Vi kan ju börja med färgen här. Vi har en grå men det finns även en blå slash turkosaktig variant. Men två färger att välja på. Flera olika uppsättningar med specifikationer också. Jag ska bara dubbelkolla vad vi fick i vår. 8 GB, 128 GB, så det är 8 GB LPDDR4X, som det heter, en tongue twister, tillsammans med 128 GB UFS 3.1-lagring, så det är väldigt högpresterande både RAM och lagring. Men det finns också en modell med 12 GB och 256 GB lagring då istället. Så två olika varianter att välja på, men som är gemensamt för båda de här modellerna är att de använder en helt ny typ av processor, nämligen en MediaTek. Det är deras, vad heter det? Dimensity? Nej, hur uttalar man det? Jo, Dimensity. Jag har aldrig uttalat det ordet tidigare, men Dimensity 1200 AI som är då MediaTeks flaggskeppssensor. Och de jämför den ungefär med en Snapdragon 865 i prestanda, så det är då föregångarens flaggskepp eller deras största konkurrens, förra flaggskepp. Så det är i alla fall en flaggskeppsprocessor då, fast förra generationen ungefär sett till prestanda. Men mer än något definitivt väldigt bra för den här klassen, för det är fortfarande en väldigt aggressivt prisat mobil sett till vad man får. Så här tar vi och startar upp den första gången. Ska vi försöka få igenom hela uppstarten här samtidigt som jag fortsätter att prata. Jag är ju världskänd för att kunna prata och göra flera saker samtidigt. Ja, men då kan vi bara kaffeslurp paus. Ja, kaffe. Jag gillar också att du demonstrativt slurpar extra mycket bara så att det ska höras. Vi tar och konfar den här då. Ska jag ställa mig här? Ja. Så här kan vi börja prata om den nya skärmen. Den är som sagt då 6,43 tum. Det är fortfarande en AMOLED-skärm med 90 Hz. Så det är, vad ska vi ha? 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det är för vanligt. Men vi använder den ändå. Så ni som skäl den här då vet vad det är för, eller skäl den inte, snälla. Men om ni gör det så får ni
Då vet ni i alla fall vad vi har för lösenord. Och som vi märker då i skärmen så har vi en fingeravtrycksläsare. Går även att logga in med kameran, och nytt för den här gången är att det bara är en ensam selfie-kamera. Fortfarande samma sensor tror jag som det var på föregångaren, men nu är det då bara en punchhole här uppe till vänster. Så ser lite modernare, lite cleanare ut på så nu kan jag låsa upp med ansiktet. Ja, vi kör robot då. Så bakåt, bra gjort. Jätteduktigt. Jag är suverän på det här med mobiler. Bra gjort. Oxygen OS 11 på den här modellen. Det är alltså baserat på Android 11. Men det är deras egna launcher. Och som man vet sedan tidigare så är det väldigt många Google-appar den använder sig av. Det är en väldigt clean launcher, och framförallt brukar den vara väldigt snärtig. Men i alla fall väldigt, väldigt ren Android-upplevelse generellt. Har du använt OnePlus något, Daniel? Mm. Vad gillar du det? För du använder ju både stock Android och OnePlus, har du använt. Ja, alltså OnePlus tycker jag är de som är bäst på mjukvaran när det kommer till också framförallt liksom underhållaren under lång tid. Mm. OnePlus-telefonerna tycker jag, de jag använt har varit liksom fortsatt snappy eller trevliga att använda även liksom när de är ett år, två år, tre år gamla. Liksom. Ja. Sen blir det alltid en viss försegning, men jag tycker, om man ska prata lite konkurrenter, så tycker jag andra är sämre på det. Eller telefonerna upplevs som sämre liksom med tiden. Mm. Men jag tycker OnePlus har hållit sig väldigt bra. Mm. Typ som Pixel-telefonen. Jag kör en Pixel 5 idag. Det kan vi göra som outro, men du kan ju erkänna vad du har gjort. Att jag gått över till iPhone? Ja. Men det vet han redan. Det är en dubbelklick, midsommarspecialen. Ja. Men på tal om det då med mjukvaruuppdateringar, så är det garanterat 2 stora mjukvaruuppdateringar och minst 3 års säkerhetsuppdateringar även med Nord 2an då. Så det är inte exklusivt för deras dyrare telefoner, utan även då i mellanklassen så satsar de väldigt mycket på mjukvaran så att man kan vara säker på att det ska hålla under en lång tid. Men i övrigt, vad som är nytt med den här modellen, framförallt jämfört med första Norden, så är det dels den här nya processorn, en kraftfullare variant från MediaTek. Den här har 5G inbyggt så att du kan köra på med det direkt. Sedan så har vi då också en bättre kamera där bak, som jag sa. Sedan så har vi också framförallt fått mycket bättre snabbladdning här med. Vi har USB-C på den som nu har 65 watt supercharge, warp charge heter det. Warp charge. Jag blir alltid lite konfunderad av alla extra namn. 65 watt är helt stört snabbt alltså. Ja, 65. Det är ju typ mer än vad min laptop. Jag tror min laptop är så här 60 watt tror jag. Ja. Det är så här. Så i alla fall, extremt snabb laddning, och vi har också fått ett större batteri, så nu är det 4500 mAh upp från 4115 på föregångaren. Så bara mer, eller det är ju lite så Nord funkade även med föregående generation, att man tog flera av de bästa flaggskeppsspecifikationerna och satte det i en billigare mobil, och så sparar man in på lite annat. Och det de har sparat in på här är egentligen bara, de har inte trådlös laddning på Nord 2. De har heller inte Wi-Fi 6. Mm-hmm. Och så är det en sak till. Just det, IP-klassning har de inte. Men annars, det är så här. Det är ganska små skillnader sett till pris. För den här är markant billigare än flaggskeppsmodellerna. Ja. Men har väldigt mycket av det som man vill ha från en flaggskeppsmobil. Och det är just därför den kallas en flaggskeppsdödare. Men sen är det ju, processorn är ju också en ganska stor skillnad. Är det väl en, alltså så här, även om den presterar bra så är det väl ändå. Ja, det är som sagt, som föregående generationens flaggskepp, så är det inte, den kan inte mäta sig mot de absolut senaste och fetaste, men det är fortfarande en väldigt, väldigt bra processor, klara gaming och allt sånt. Plus det här är också en specialvariant de har tagit fram för med just AI-fokus då, för det är ju Dimensity 1200 AI som de har utvecklat tillsammans med MediaTek. Och där har vi bland annat fått så här, kamerafunktioner med AI, de ska också ha lite mer så här. Ja, den ska vara lite smartare, ska leva med den ett tag och se vad det innebär. För det är bland annat de pratar om att kunna vara lite smartare med batterihanteringen och sånt och lära sig använda den och sånt. Men det får vi nog utvisa över tid, för som sagt, den har inte ens släppts än när vi får tag i den här, så vi har inte fått all info. Utan vi ville bara packa upp och leka lite med den. Men, viktig fråga, hur känns den i handen? Känns väldigt bra, väldigt lik Nord 2an, om något.
lite mer solid, alltså på ett bra sätt. Mm. För de har ju plast här bak, tror jag det är. Eller är det glas med overlay? Eller med ytbehandling? Väldigt. För den är väldigt matt och fin. Så här. Ja, den var väldigt, väldigt behaglig. Ja. Typ som, alltså, plast, som om plast eller vad den här nu skulle vara som sammet. Typ. Ja, väldigt mjuk och god. Ja, verkligen. Ja. Som sagt, jag har inte fått all info och det är så svårt att urskilja nu. Så här, metall, ja, det har varit kall liksom. Åtminstone när man tog det den första gången. Men jag skulle gissa på allting nere i glas med ytbehandling eller så är det väldigt, väldigt skön och hård plast. Men en, särskilt med den här skärmen också, en Full HD Plus AMOLED med 90 Hz och HDR10 liksom, den upplevs ju som en flaggskeppsmobil, för det är en extremt bra skärm och den ser ju verkligen ut som en flaggskepp, just finishen på den. Men som sagt, de har ju sparat in på vissa grejer, IP-klassning och sånt, så är den inte lika påkostad, men den upplevs som att den är lika påkostad i princip. Jag kommer inte försöka böja den som Jerry gör, för vi har bara fått ett exemplar, så det tror jag låter honom göra själv. Men nej, känns väldigt bra. Också som alltid skönt med den här lilla slidern. Den är lite mindre här nu. Mm. Men väldigt skön känsla. Väldigt lätt att hitta de här tre olika lägena mellan vibrering, tyst och ring, som man kallar det. En bra anledning till att inte böj testa den är också att vi ska ju faktiskt tävla ut den här. Ah. Vi precis tävlar ut en böjd mobil. Det är så här OnePlus första fold. Ja. Omedvetet. Men för att du kan ju be dem hålla utkik på sociala medier. Det får ni gärna göra. Håll utkik på sociala medier när vi tävlar ut den här då. Och som en, jag inte har böjt. Och en OnePlus Watch. Ooh, klockan också. Mm. Den ska bli väldigt kul att testa, för den såg väldigt lovande ut. Mm. Men som sagt, det här var ju unboxing också. Jag har glömt att unboxa allt. Ja, jag tänkte det. Så ska vi se vad som ingick utöver själva mobilen. Man blir ju så snabbt fascinerad av den. Så vi har ett mjukt silikonskal här. Med bara vanligt skydd. Se vad det var i den här. Jag tycker att det är faktiskt riktigt trevligt att den nya grejen att de skickar med ett enklare skal. Mm. Eller liksom så här. Så man menar att man väntar på ifall man köper dyrare skal, inte går in supernoja. Ja, men precis. Ja, men typ, och ofta så är det, räcker de ju alldeles tillräckligt till en början liksom. Och så här att, för annars blir det gärna att man köper ett billigt skal och sen är det det man har. Och så är man lite, stör man sig lite på det, bla bla bla. Mm. Så här. Men här blir det så här, ja, men då kan man i lugn och ro liksom använda telefonen. Ja, och vänta på att tillverkarna hinner tillverka deras lite mer fancy grejer till den här exakt. Nya mobilen och sånt. Men i alla fall då, vi har som alltid med OnePlus sjukt trevliga röda kablar. I det här fallet så är det, kan det vara 1,8, 2 meter kanske, 1,5. Svårt att avgöra när den är liggandes eller ihopvirad. USB-A in till adaptern och sen USB-C då in i telefonen. Och Chunky boy, eller inte chunky för det var 65 watt i och för sig, men det måste man, men vadå, och den dunkar ut 65 watt från en typ A. Ja. Det måste vara en superspecialkabel. Ja, det är antagligen en någon PD plus typ. Jag vet inte riktigt. PD plus plus. Ja. Men i alla fall då, så en för att vara 65 watt väldigt kompakt väggadapter, men ändå då stor, förhållandevis stor. Men det är som sagt då, för att få ut snabbladdningen, så den behöver inte sitta i så länge genom att man då har hela 65 watt. Och 4000 mAh är ju relativt stort batteri, men jämfört med en laptop så är det relativt lite batteri, så det kommer ju gå väldigt snabbt att ladda upp den här. Jag har inte exakta siffror, men jag ska gissa på så här 80% på en kvart, den är så sjukt säkert. Ja, just det. Nej, men 10 volt 6,5 ampere som är max, eller så är den 2 ampere 5 volt. Mm. Alltså det ja, inte jättestor. Nej, inte jättestor. Utöver det var det tomt. Väldigt skön förpackning dock. Men bra på att så här knocka ihop så att det känns solitt. Vad har vi mer kvar? Har jag missat någonting? Jag skrev in en liten fusklapp. Som sagt, jag har inte släppts än, så vi har inte fått all info, men vi har annalkande semestrar, så vi behöver köra den ändå. Medan du läser så tar vi en liten kaffepaus. Kaffepaus med extra slurk. Men jag tror vi fick med allt jag skrivit ner här.
Så de stora grejerna då, ny processor tillsammans med större batteri. Framförallt väldigt mycket bättre kamerauppsättning än föregångaren. Ska även vara stereoljud nu, så vi får ljud även från hörsnäckan, inte bara mono via den här på undersidan. Så det ska vara bättre ljud. Nu har inget internet i sig, så jag kan inte ta upp något på. Jag tror inte de har några ljudslingor här liggandes. Men i alla fall då, kan det ringsignal? Väl, ja, det är ett bra sätt att genom en mikrofon. Men i alla fall generellt bara väldigt trevliga uppgraderingar för dig som letar efter en flaggskeppsdödare, om vi ska fortsätta använda det uttrycket. Med väldigt fina uppgraderingar, särskilt från första Nord 2. Och det som kanske är allra roligast är att de ju inte har gått upp i pris, utan de har sänkt den en liten knutta, tror jag. Mm. Så extremt aggressivt prissatt. Och just då det gör att de effektiviserar, i och med att de har flaggskeppen, så kan de liksom låta vissa funktioner som de redan utvecklat trickla ner då till deras mellanklassmobil, vilket gör den då än mer intressant. Och tycker du också att den verkar intressant, så får du jättegärna läsa mer om den här nedan, där vi länkar till den. Finns som sagt i två olika färger, och så finns den också med olika mängd RAM och lagring. Men gemensamt är då ny kamera, större batteri, snabbladdning, bättre. Den sista grejen som jag glömde. Större batteri, snabbladdning, bättre kamera, bättre processor och något mer som jag glömt. Men i alla fall bättre. Vi ses nästa video. Nu är det semester. Det kanske ni märker. Ha det gött i alla fall. Hej då. Bra jobbat.